Hello guys, welcome to Casper episode 7. We're here in Vitabergsparken. We're just having some fun drinking alcohol. And soon you're gonna hear some mighty records. I'm the guy who keeps the band together. Without me, there's no Casper. That's it. Hello guys, welcome to episode number 7. What are we gonna do today, William? We're gonna go over to Sätra and do some rehearsals. Maybe not drink today, so it's gonna be a pretty boring day. But that's good, you cannot drink every day, and today is Sunday, so no drinking. We work hard and we play hard. Work hard, play hard. Anton, do you go to church on every Sunday? Yes, every Sunday. It's church. Church in Sätra city. This church. There's a lot of fucking noise right now. Woo-hoo-hoo! Woo, yeah, let's do rehearsal today. Woo-hoo-hoo! Where you were about to say something bad, huh? Now we're on the bus. One guy. One boy. So. Donald motherfuck, yes. Right around here we used to play live in a place called Cafe for the Fever. No, same place that Eva Grön played, you know. Big heroes of ours. Big hero, big cock. Det är fan en konst att ignorera kompis. Kan man säga det? Robert Niro. Konst att ignorera dig också. You talking to me? Konstigt att du ignorerar mig. Vad är det bästa sexet du har haft? Fy fan. Ta bort. Acke. Svara ärligt man. Hade du bättre sex med mig eller? Är det mina föräldrar att kolla på den här jävla videon? Det tror jag nog bara på det. Det är klart de gör. Klart de gör. Anton. Just det, Bieber. Det finns inte en serie som heter Bieber. Bieber är... Beavis and Butter. Ja. Ja. Det är bra. Kolla bara. Nej, jag tror inte det är så jävla bra. Just one. Vad hände Anton? Vi hinner inte äta upp pizzan här så vi får ta med den till lokalen. No church today alltså. Stäng av. Du är lite rödrosig. Säg hallå. Fullare. Tyvärr inte. Det har ont. Han har 14 bärs här, sitter och...
på han. Det blev som man där. Det blev som man där. 14 på där. It's important to stay hydrated. Stay hydrated. Stay well fed. Well fed, hydrated. Pizza is hydration. Let's go see what the other guys are doing. Lugn i storm. I don't know who I am. Vad ska du? Varför har du gått där för då? Stäng av! You look who's here. Stäng av. Stäng av kameran. Nej, Julius, Julius. Käkat pirog eller? Pirog? Nej, jag fick det. Fick du ju någon pirog eller? No pirogs today. Jag har ju sagt det fyra gånger. Hallå. Förklara dig. Ska jag förklara mig? Ja. Varför vill du slåss eller mig? Jag tog den där, sen tog jag den där. Nej, sen du hade tagit den där. Och sen tog jag... Jag vet inte. Jag äter fyra i alla fall, det vet jag. Men vill du ha den, så tar den. Vadå, vill du inte ha den? Men vill du ha den? Du äter fyra. Det är bara för att han vill inte behöva syssja för dig sen. Alltså, du fick en jag har ju syssjat den. Ja, vadå, vill du inte ha det? Jag har inte syssjat. Skaka hand nu för fan. Nej. Nice, alltså äntligen någon som har lite respekt i det här barnet. Okay, William, sign out. Thank you for tonight. We had a good time. Fan, nej, jag känner dålig med det. Henning, sign out. Nej, det är bra. Nej, det är bra. Thank you for today, guys. It was a good rehearsal. And yeah, see you next time in the next video. Thanks, yeah.